Ja, då står jag här med Nils Kronberg, vår dryckesexpert. God morgon. Mm. God morgon. Vad ska vi smaka på idag? Idag ska vi smaka på en riktigt, riktigt god öl. Riktigt gott öl. Jag föreställer oss att vi letar oss ner till kontinenten, kanske till Belgien, där man tillverkar... Nej, där blir det folköl. Folköl? Mm. Många är väldigt rädda för folköl, men det är faktiskt för tillfället den mest prisvärda alkoholhaltiga drycken som finns ute på marknaden. Prisvärt och gott. Väldigt gott. Mm. Och det här köper du inte på Systembolaget? Nej, det här kan du köpa hos kvartersturken eller på en bensinmack. Ja, det är ju väldigt bra. Man behöver inte gå till Systemet, och det kan ju vara bra för den som till exempel då har blivit portad på Systemet för att kanske för att ha varit för högljudd eller något liknande. Mm. Mm. Lätt att få tag på. Väldigt lätt. Och när dricker vi detta? När som helst. Mm. Passar till allt, men kanske bäst om man vill somna. Ja, ja. Vad äter vi till? Vad som finns till kylskåpet, allt fungerar. Allt fungerar. Mm. Till och med cigaretter. Cigaretter också. En universal dryck. Väldigt god. Nils Kronberg tittar om folköl.